Det bästa är att käka mycket innan. Käka innan du går och lägger dig. Ta typ asmycket kolhydratmat innan du lägger dig. Ta typ en fett burger eller en halloumi. Bam, du kommer må 100% bättre. Håller inte med dig, man mår illa av det. Dagen efter när du vaknar, drick aldrig Pepsi Zero eller Cola Zero. Drick alltid socker när du vaknar. Dricka socker efter att vakna. Ja, det här var avancerat. Är ni ute mycket eller? Jag har varit. Hon vet vad hon pratar om.